Jo, jag tror jag lyckas hitta en som kan boosta mig. Så nu är det countdown. Då ska vi se, jag har 80 miljoner. Vi ska social. Sedan I'm online. Ska vi se. Ja, den är väl enabled. Ja, den är enabled. Det var för en utgråd, men det var en utgråd enabled-knapp.
hoppas på en smidig vinst här nu. Jag ser vad han är för klass. Han verkar vara nekro. Kom igen. Han bad mig logga in i alla fall så att... Hoppas att han svarar. Bada ba bam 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 badam. Bam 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 badam. Lustigt att skuggan ändras beroende på vilket håll jag tittar. Skuggan är väl ändå rätt statisk oavsett om jag snurrar på mig. Det är som att han har ett ljusglob som går som alltid framför han. Tjena Tommy, jo, det är bra idag, bättre, jag mår mycket bättre. Och hur det går, jag har fått tag på en som säger att han kan hjälpa mig. Men... Jag blir ju vän med personen i fråga, men sen så har det inte hänt något. Ja, exakt. Så att jag har lyckats få tag på en som sagt att hen ska hjälpa mig. Jag väntar bara på en invite eller någonting nu.
Förhoppningsvis kom den där inviten när som helst. Ja, det är ju typ bara Lilith som är svåra. Annars har det ju, annars är det bara att spela. Det är ju bara... Level 100 är ju bara en lång grind. Och Lilith kan du ändå inte göra förrän du är typ level 100. Så att det är ju... Get ready. I'm ready. Jag vet inte riktigt vad som ska hända. Is there anything you could do or should I have fight? TP to me social. Hur TP är man till någon? Social. Hallå? Options. How do I TP to someone? Playing through all. Quest to join party. The real town. Oh, okay.
Sorry. So, I'm in. Quest to join. Stay here. Vi måste vara tydligen snabba på någonting här. Men sluta, jag vill inte. Han är på väg att hjälpa mig, han jag väntar på att han ska skriva någonting.
Boom. Add gold. Måste... Nej, jag kommer ta ett tag. 70 miljoner. Kan jag inte skriva? Här borde ju... Det var helt värdelöst. 70 miljoner. Confirm. Ja. Burns a lot. Så. Hello, Samia. Bet you can. I got in contact with him on the Diablo 4 Discord. It cost me 70 million. Oh, I have something in the chest. Så nu är jag helt klar med. Dark days upon us. You need a proper weapon. Med Diablo 4. Äntligen, jag ska bara. Skriva till. Till brorsan. That play was on PC, I believe. I'm on PlayStation though. But I guess, and this is on Eternal Realm.
Boom, Loathsome, thanks for the follow. Can send a link to Discord. Yeah, sure. It's just Google Diablo 4 Discord, but it's... That's the link. Then I made a post, want to buy Iber Lilith Boost, and then he reached out. Nope, no problem. No problem. Best of luck to you. Right, då är vi klara här. Perfekt. Då är planen så här. Ja, men tjena Maggers. Boom, exakt. Jag bytte tillbaka till proffsmicken. Du hade rätt. Det lät mycket sämre än min andra mic. Från början tyckte jag inte att det var så stor skillnad, men sen så när jag försökte lyssna mer ordentligt så var det så. Okej. Så då, när jag ändå bytte... Ja, men då, när var det du påpekade? Satt jag fortfarande kvar? Då hade jag inte hunnit flytta in i det här rummet än. De höll fortfarande på att tapetsera, tror jag, när du påpekade. Så när jag flyttade in hit och då dessutom bytte datorbord. Då hade jag letat fram proffsmicken igen. Nej, Tommy, det kommer jag inte göra. Så nu är vi klar med Diablo 4. Omröstningen slutar nu då. Eftersom vi är klar. Det är lika mellan baseball och handboll, så valet blir på faller på mig. Och jag väljer baseball. Jag tror många det har varit mer snack om baseball ändå. Jag väljer baseball blir nästa spel. Jag kommer dock att spela några hulspel först. Jag måste fixa in baseball och sånt där också. Så att, men jag ska ta middag först och främst klockan är 5.
perfekt middagsbreak här. Så jag tar ett middagsbreak. Ser kanske någon Netflix också, så jag tar en lite längre break, fixar middag och så ser jag något serieavsnitt. Och sen så kommer jag tillbaka. Nej, ingen mer Diablo 4. Jag är less efter 183 timmar och 46 minuter. Nu är jag klar. Ja, alltså Diablo 4 det var trevligt att göra storyn. Och sen var det bara en jäkla evighetsgrind upp till 100 som de gärna får korta ner. Det tog för lång tid att bli level 100. Det var bara segt. Det var inte kul. Och sen på level 100, nu är jag ju inställd på minmaxa. Men alltså hitta loot i Diablo 4, det är bara ångest och stress. Nej, de har misslyckats med det, tycker jag. De har misslyckats med det i Diablo 4. När det droppar loot i Diablo 4, alltså jag känner ingen glädje. Det är så här, aha. Nu har jag 70 gula saker i inventoriet. Så vi måste gå igenom och kontrollera om de är bättre eller sämre än det jag har. Det tar bara en jäkla tid. Jag borde kunna snabbt ställa in liksom vad det jag är ute efter. Så att jag enkelt kan se vad som potentiellt är en upgrade. Och att det droppar legendaries eller unika i spelet. Alltså man höjer inte ens ögonbrynet. Det är liksom bara, aha. Det är en legendär och det är en unik. Tråkigt är det. Ja, om de fixar massa grejer i kommande säsonger kanske jag tar en casual tillbaka grej. Men just nu har jag svårt att se varför jag ska ta upp Diablo 4 igen. Ja, det kanske är för att testa de andra klasserna lite mer. Jag har ju bara testat druiden har ju testat jättemycket här nu då. Såklart, den är 100. Barbar har jag testat upp till level 50 ändå. Det känns ju ganska stort. Men det hade kanske varit kul att testa Sorcerer, Necro och Rogue lite mer också. Sorcerer hade jag varit nog väldigt kul att testa. Nej, tyvärr så. Spela igenom Diablo 4 för storyn, fine. Men mer än så är det inte värt. Tycker jag. Inte för de måste förbättra loot-systemet. Gearing-systemet. Sen så det börjar poppa upp tredjeparts hemsidor med trading, så det kan ju göra saker lite roligare. Trada på så sätt. Men ja, får se. Nåväl, min plan är att inte börja med baseball direkt efter när jag kommer tillbaka efter middagspausen här. Utan vi kör några skitspel. Det kanske blir att vi kör vi får se om vi kör skitspel hela kvällen. Men några skitspel i alla fall. Innan vi påbörjar baseball. Så river vi bort några skitspel också. De är ju ett antal. Och ska väl göra dem någon gång. Så får vi bort några sådana.
Vi kanske bara kör en ja, 5-10 stycken. De brukar ju ta 5 minuter att klara av. Det är inga konstigheter. Men nåväl, baseball vinner. Så jag ska lägga upp, jag kan lägga upp en ny omröstning också, så ska ni rösta på det. Då ska vi se. Så fixar vi det direkt. Ska vi skriva att jag klarade ut Diablo 4 idag. Ja, det jag tänkt mig. Efter 183 timmar, 46 minuter och 30 sekunder. Oj, 23. 17. Jag har 4. Så här är det spelet jag lagt ner mest tid på. Vart, ja, om man inte räknar med Binding of Isaac, båda ja, med expansioner har tagit längre tid. Annars så är Diablo 4 nu spelet jag spenderat mest tid med. Då ska vi se. Då ska jag ha 5 stycken spel som ni ska få välja mellan. Oj, ja. Då ska vi se. Men hur är allt med Maggers då? Vart hade jag skrivit upp det där? Jag vet ju att Empress har en önskan. Vart, jag vet att jag har skrivit upp hans önskan någonstans. Vart har jag gjort det? Vart har jag skrivit upp Empress önskan? Susanne. Ja, det. Det får man göra, Maggers. Det är helt okej. Okay. Kompisar kan vara kul. Vart? Ah, vänta, nu tror jag. Kommer ihåg vart jag har skrivit upp det. Yes, där är det.
Där. Då ska vi se. Timespin. Det var nästan 2 månader för oss. Det var ungefär 2 månader sedan vi påbörjade Diablo 4. Ja, alldeles nyss, Empress. Jag sitter och ska starta nästa omröstning bara innan jag stänger ner. Jag ska ta middag alldeles strax, så att jag ska bara... Jag tänkte, jag var på väg att göra en tidig middag, så fick jag precis mess på Discord, liksom en som nappade på min annons. Liksom, ja, jag kan hjälpa dig för 70 miljoner, Eva. Avbryt middag. Gå till dator, starta stream. Jag är redo, jag är här. Hjälp mig. Jag vet, Megers, det tar i gamer-själen att jag betalade för det här. Det fanns tre... Gick det snabbt? Ja, det gick. Det tog några sekunder bara. Det finns tre vägar jag kunde ha tagit. Ett var att fortsätta med druiden och försöka hitta rätt... Ja, rätt gear till en Iber Lilith-bild samt levla klart glyffarna för Iber Lilith-bilden. Levla glyffarna är enkelt, det är bara köra om. Det är bara köra dungeons och få exp för dem. Gearen är väl desto svårare, det är random. Random är random. Jag kan hitta gear snabbt eller så kan det ta jättelänge att hitta gear. Och med de två grejerna hade jag kunnat försöka ta ner Iber Lilith med en Iber Lilith druidbild. En annan grej jag hade kunnat göra är att börja om på en necromancer. Och försökt döda henne då. Men att spela om 1-100 igen, det kommer ju ta 100 timmar till, känns det som. Något jag inte var sugen på. Necromancer sägs också ha en jättebra Iber Lilith-bild man kan bygga. Som gör att hon blir piece of cake.
Och steg tre jag hade kunnat göra det är bara get good. Lära mig dodge hennes attacker och attackmönster och faktiskt spöa henne. Ja, jag vet. Jag kan som avslutning kan jag visa hur det är. Hur snabbt jag dör. Och det här är ju inte Überlilith-bild då, utan det här är ju min vanliga Dungeon-bild. Ny omröstning uppe förresten. Så som sagt, vi kommer spela baseball nästa gång. Nästa spelar baseball. Men efter baseball, den omröstningen är nu online. Nu har jag inte så mycket. Jo, jag hade ju några pengar kvar. Trodde att jag hade tradat bort allt, men det hade jag ju inte. Ja, knappt det, Empress. Hen gjorde allt grovgöra. Sen skrev han whispers till mig. Bara en massa ettor, typ. Oj. Typ ett, nej där ser du. Ett. Och när han skrev de där siffrorna, då skulle jag gå in i menyn. I social, klicka på hans namn. Och så sen så välja request to join party. Och då accepterar han den direkt. Och då kom det fram en portal i staden. Jag väntade i staden. Och då tog jag den portalen, då hamnade jag här. Hopp. Och sen väntar man bara här typ en sekund eller två. Då poppade trofén. Så jag fick inte ens se någon fight eller någonting. Nej, okej. Hon är död. How do I restart this fight? Jag måste ju kunna göra om fighten. Ja, jag vet Maggers. Ja. Unfollow. Unfriend. Hur kör jag om Lilith nu då? Om jag skulle vilja köra en. Ja, exakt. Money back. Ja, jag får skicka tillbaka subbar till dig istället. Jag vill ju. Vad händer ifall jag. Se om det här gör någon. Jag har ingen aning. Om det här gör någon skillnad. Det måste ju gå att starta om fighten på något sätt. Nu. Nu var det ingen bock på kartan i alla fall.
Så. Det här känns bättre. Nu kan ni få se hur snabbt jag dör på Lilith. För att jag är kass. Hon dödar inte mig med sina attacker, utan hon dödar, det är mekaniken. Hon har one shot grejer som man ska flytta sig från. And I can't move away from the fire. Jag sprang ut i alla fall, men jag råkade hamna för långt. Man får inte gå utanför den där cirkeln, då dör man. Ja, jag märkte ju att den var på vägen. Jag kunde ha gått igenom den. Gör ett nytt försök. Och så kommer en sån där. Jag gick bakåt för att döda en blob som måste dö. Och när jag gick bakåt så såg jag att det kom en sån där vägg. Och då hade jag ju slösat min sprint på att gå bakåt. Att det var tillräckligt långt ute. Jag kan inte dodgea igenom. Ja, jag har försökt stå närmare cirkeln också, men hon följde som inte riktigt med. Ja, nu fick jag med henne. Ja, hon hoppar ut. Oj, nu var det sån där blod. Där var det jag som var seg. Hajade inte att attacken var på gång. Jo, jag har en dash. Den där. Boop. Så får man vänta några sekunder. Den där attacken är ju den gör ingenting, den kan jag äta. Åh, den, vi klarade en attack. Oj, oj, nu händer något. Lång. Ja, den funkar bra.
dodge en attack. Oi. Den lyckades inte döda blodplutten. Och där är ju fas 1. När man har fått ner henne till 0% så börjar ju fas 2 och då har hon, ja, får hon tillbaka allt liv igen. Så där är bara fas 1. Överlev den där attacken. Den brukar aldrig överleva. Åh, blod. Aj, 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 aj. Ah, goddammit, jag var för seg. Jag var för seg. Det hade varit kul ifall jag lyckas få ner henne till den första piggen i alla fall. Jag lyckades dodgea en attack. Okej, jag gör några försök till, sen ger jag mig. Då måste jag börja fixa middag och grejer. Var git god. Som sagt. Jag har dodgat två attacker nu. Helt crazy. Det måste vara en blodplutt jag missade. Men jag dodgade två attacker där. Jag tror jag aldrig har lyckats med det förut. Jag såg blodplutten, men den var inte den som sprängdes.
Jag hamnade för långt. Jag såg mitt fel. Jag tror att jag lärt mig någonting snart. Då var det en sån. Tack så mycket, Megars. Kul att du var här. Tills nästa gång den säger något om... Att jag måste reparera, så det borde vara ganska snart, kan jag tycka. Nära där, den var jag riktigt nära. Att nå första potion-pilen. Såg på inte. Jag tror min attack gör också till det. Eftersom jag gör någonting på marken så gör det svårt för mig att se hennes markering. Nåväl. Vi gör så här. Så. Så tackar vi så mycket för Diablo 4. Som sagt, jag kommer nog inte spela Diablo 4 nu mer. Jag är nöjd. Storyn var som sagt kul. K-
kul att spela storyn. Kul och ja. Upp till level 50 var typ kul. Sen så upp till 70 var okej. Men sen till 100 var horribelt. Det var bara tråkigt. Tråkig lång grind. Den var för lång. Ja. Och väl på 100 så vill man ju börja minmaxa. Men looten är så tråkig i det här spelet. Eller droppen. Man får bara ett fullt inventory med grejer. Och så måste man bara gå igenom och kolla vad som är vad. Och det tar sån tid. Det blir bara ett jobb i spelet. Det blir jättedrygt. Legender är så unika som sagt. Man hör inte ens på ögonbrynet när sånt droppas. Det är man som bara, ja, det är en sån. Okej. Så, nej, något jag tyckte de borde göra om. Eller göra bättre, det är ju loot. Det var ju någon som berättade att Path of Exile hade ju någon sorts att man kunde ställa in vad det var för loot man ville se. Typ någon filter. Typ. Det hade gjort saker mycket bättre liksom. Att jag bara ser när jag ser att nej, men nu är det någon ring med vuln och crit chans och crit damage. Då blir man ju pepp liksom. Oh, det är en sån ring som jag letar efter. Liksom. Då får man ju dopaminet. Men nu är det liksom så mycket loot och typ 99% är skit. Så att man, det blir som bara tradigt. Det som jag är lite sugen på, det är ju att jag inte har spelat Sorcerer eller Necro eller Rogue någonting. Det hade ju varit kul att testa mer av dem. Det är väl det lilla suget jag har kvar av Diablo 4. Men jag är tvek att jag kommer tillbaka till Diablo 4. Det är ifall någon säsong här framöver gör någonting väsentligt. Eller någon patch gör något väsentligt. Sen vet jag att det finns tredjeparts hemsidor som börjar komma upp med för trading. Det kan jag också lägga till en dimension. Sen så, vad mer kan jag säga? Jag är mer sugen på Diablo 3 än Diablo 4 just nu, kan jag säga. Och då var det bra länge sedan jag spelade Diablo 3, så jag vet inte hur det är nu. Jag vet att Diablo 3 har ju någon PTR igång nu som har någon nytt solo mode som jag tycker låter intressant. Men jag ska inte spela Diablo 3 heller. Nej, är det något Diablo som kommer spelas framöver, då är det tvåan. Resurrected. För den har också trophies som jag inte har tagit. Eller där har jag inte spelat alls. Men där tror jag det finns en trofé att nå level 99 med hardcore. Och nå level 99 i Diablo 2, det är en resa. Nu har de ju patchat in en massa Calls of Life och andra ändringar i Resurrected-versionen. Så att nu kan man ju... Jag tror det går mycket fortare att levela till 99 idag än vad det gjorde förut i alla fall. I Diablo 2. Fortfarande en massa timmar är det, skulle jag gissa. Ja, men tack för att ni varit här. Jag ska äta middag. Jag ska se någon Netflix-avsnitt. Ta det lite lugnt innan vi börjar nästa grej. Ja, men typ Empress. Jag är i samma sits. Baseball blir nästa spel. Jag har lagt upp omröstningen för vad som ska spelas efter Baseball.
Men baseball på PlayStation 3 är nästa grej. På tal om PlayStation Empress, jag har fått det kom en bunt bunt med posten idag. En hel del götta här. Så får vi se. Det är ett paket kvar jag saknar. Det som har det dyraste spelet i den här köpomgången. Så att får vi se om det kommer imorgon då. Det är bara det paketet jag har kvar. Som jag väntar på från det jag köpte nu här senast. Men innan jag startar baseball så ska jag spela några skitspel. Vi river av några skitspel så att det blir gjort också. Men de tar ju typ 5 minuter styck så det är ju ingenting. Ja, äta nu. Vi syns senare. Jag ska sluta babbla så att det händer någonting. Typ 19. Ja, men vi kan försöka sikta på det. Hur länge är du vaken, Empress? Så att inte jag blir borta allt för länge. Köttiga, ja men så länge ska jag inte vara borta. Jag siktar på 19. Vi siktar på 19. Men då börjar vi med skitspel först, som sagt. Jag kan förbereda baseball på PlayStation 3 också här medan jag ändå går runt och det behöver ju inte ni se på stream, det kan fixa lite så här. Ha det färdigt i ugnen, det är redan gjort. Diablo 4 klart. Vi syns, ciao. GG, tack för GGs.